dagarna på landet börjar alltså komma mot sitt slut. Och det känns typ så här. Alltså du vet, när jag börjar tänka på det så blir jag typ ledsen. Och det betyder att sommaren är slut. Det betyder att min semester är slut. Det betyder att vardagen är runt hörnet. Nej då, alltså jag har faktiskt ganska mycket kvar av den här sommaren faktiskt. Men jag har inte sett fram väldigt mycket mot den här månaden här på Öland. Och nu när den är slut, snart om 3 dagar, så är det liksom slut. Och jag tror att det ligger framförallt i, alltså jag tycker det ska bli ganska härligt att komma hem till mitt och att komma hem till stan och ja, men bara liksom vakna upp i min säng och du vet allt sånt här. Men att ta Ivy från det här paradiset, it breaks my heart. Alltså det gör det. Alltså hon är redan vaken, det är en kattunge här nere. Min syrra är här med hennes barn så hon leker med kusinerna. Hon vaknar antingen av lammen som bä, eller kossorna utanför dörren, eller nu en kattunge eller av kusinerna. Hon springer fritt, hon är naken 24/7, vi har typ pottränat henne lite. Men hon hade behövt liksom kanske några veckor till för att potträna, för att bli helt blöjfri. Men så här, hon är naken 24/7 och bara lever sitt bästa jävla liv. Alltså, och det känns hemskt att behöva ta henne till stan nu. Alltså, det är på riktigt, alltså jag överdriver inte, it breaks my heart på riktigt. Alltså så här, man ska typ inte bo i stan med barn. Alltså det känns fan hemskt att göra det på något sätt. Men vi har haft det så nice. Idag är det lite molnigt. Det har varit sol typ varje dag nu sistone. Men med 2 småbarn så spelar det typ ingen roll om det är sol eller inte, för vi är typ ändå inne då. Så att för mig är det typ ganska skönt att det inte är så varmt. Uppdatering om Jalen också. Det går bättre och bättre med hans mat. Alltså nu äter ju du faktiskt. Eller äter och äter. Vi får i honom morotspuré tack vare er. Och sen väldigt. Det är vad han ätit so far. Men vi kämpar på här borta. Tanken är att jag ska åka iväg på ett dygnsjobb på Way Out West. Så då vill jag ju att han ska liksom äta och allting. Så att det är löst liksom. Och sen har jag faktiskt nu. Alltså jag kände det efter de här nästan 3 veckorna som John är borta totalt. Han är borta totalt 18 dagar från mig och barnen. Men med tanke på att han landar, han ska ta sig hit. Han åkte härifrån 2 dagar innan han åkte och så vidare och så vidare. Så blir det 18 dagar. Och trots att jag får jättemycket hjälp av mamma och så känner jag nu att jag är helt slut. För att ta alla nattningar själv, varje natt själv, morgonen själv. Alltså man blir helt slut. För att som sagt, även om mamma hjälper mig så är jag fortfarande, jag är påkopplad hela tiden. Liksom. Det är inte så att jag sitter och chillar när mamma är med barnen, utan jag är ju med. Men jag har ju aldrig en paus. Och jag sa till John, jag börjar känna mig helt slut. Alltså helt slut. Och då sa jag till John, vet du vad John? Du vet, min tradition med Janni kommer vara även detta år. Vi ska åka iväg på en liten resa. Så att jag och Janni bokar våra biljetter till Marbella. Så vi åker till Marbella på kvällen den 17 augusti. Och är där 18, 19, 20 och så åker vi hem tidigt 21 på morgonen. Så totalt 4 dagar. Det var en dag längre än förra året. Men det känns så jävla trevligt. Alltså, jag ska sova ut, vi ska hajka, vi ska ta morgondopp, kvällstopp. Det ska vara bästa dagar. Så då förväntar jag er roliga vloggar. Och nej, alltså jag längtar. Men jag har faktiskt väldigt mycket kul att planera den här hösten. Men först och främst ska vi klara av den här dagen. John kommer hit imorgon, så det är sista dagen själv liksom. Men med det sagt vill jag säga välkommen till nya vlogg. Syrran är här med barnen och vi lever vårt bästa liv. Och jag vet inte alls vad vi ska göra idag. Vi får helt enkelt se. Men välkommen till nya vlogg. Nu går vi ner, äter lite frukost. Säg god morgon till den här dagen. Eller ja, först ska jag smörja in. Alltså det är verkligen någonting som händer. Nej men gud, där är du. Det är verkligen någonting som händer. Oj, på semestern. Jag vet inte om ni funkar så. Men alltså hemma i Stockholm. Ja, nu vill du gå ner. Jag vet, nu vill du gå ner. Här kan mamma bara smörja in sig. Det får de väl aldrig. Jag vet inte hur det funkar för er. Men när jag kommer till landet, det är som att jag checkar ut från att vara jag. Alltså jag checkar ut från allt. Alltså jag lever i pyjamas. Alltså jag lever i pyjamas på riktigt. Jag går och handlar i pyjamas. Jag åker till stranden i pyjamas. Jag gör allt i pyjamas. Och jag tycker det är helt okej. Det är så nice. Men det är inte bara det. Jag som är så jävla noga med min hudvård överallt vart jag än är. Så är det som när det händer något när jag kommer till Öland. Det är som att jag bara återigen checkar ut från att vara jag. Eller checkar ut från att vara människa typ. Kan ha att göra med att jag typ har 2 barn nu också. Att man typ inte hinner. Så att när jag väl får tid på morgonen att få smörja in mig. Då känner jag bara, alltså stör inte.
Det kan jag säga till dig, Jalen. Stör inte den här mamman som behöver lite ynka fukt i sitt ansikte. Och snart ska den här mamman göra botox. Jättenice. Allting känns lyxigt nu. Alltså innan man fick barn, alltså jag gick på ansiktsbehandlingar, jag höll på hela tiden. Och nu känner jag bara så här, alltså ge mig en ansiktsbehandling och jag är evigt tacksam. Skulle jag unna mig själv det nu så är det verkligen så här. Det hade känts så lyxigt på något sätt. Innan gick jag på ansiktsbehandlingen och kände typ så här, men det här hör till min vardag. Även om det är skitlyxigt att gå på ansiktsbehandling. Men jag gjorde det så ofta för att man var så här, man hade så mycket tid. Men nu hade det känts så här, wow vad lyxigt. Alltså vi sa det, jag och Janne, vi bara, vi ska ta med oss masker. Vi ska liksom, nej men alltså vi ska ha the time of my life. Och sen typ laga jättegod mat, njuta av maten, hinna prata med varandra. Vi sa det, varje år ska det här vara en tradition. Det behöver inte vara Marbella jämt, men nu, jag älskar ju att vara där. Det är så skönt också att veta att komma hem till ett ställe och komma hem. Att inte slippa vara på hotell. Jag tycker att det är ganska skönt att slippa vara på hotell. Hotell kan vara nice för 1-2 nätter, men så här, på semester tycker jag att det är jättenice att vara hemma. Så, gud vad jag pratar med er. Vi kommer ju aldrig ner. Jag skulle också säga det att det skulle egentligen bli att vi var i Spanien i höst. Vi kommer tyvärr inte vara det. Just för att jag har lite små resor planerade hela hösten. Och då blir det lite flängigt tycker jag med barnen att skola in och sen kanske bara åka hem och så här. Så att då sa vi det att för barnens skull så är vi nu hemma i Sverige. Och så kör vi där och så får jag åka lite fram och tillbaka. Så kanske man åker ner en weekend. Men vi ska vara 2 veckor i Spanien i september i alla fall. För då hade pappa redan bokat för att hälsa på oss. Och då tänker jag att då åker vi ner. Och så njuter vi de sista dagarna av sommaren. Så, nu är den här mamman insmörjd, Jalen. Och nu kan vi gå ner. Vad gjorde du? Visa Ivy. Vänta, ska du härma mamma? Vänta, så här Ivy. Vi gör så här. Vad gott. Vad gott. Upp där. Hallå där. Ja, hej. Han vill också säga något. Du sitter upp där borta. Va? Hej. Hej älskling. Får han en tofs här, Ester? Alltså när de har gått i 1 kan jag säga, från frukost så har jag suttit ner och fixat Ivys hår och sen har vi bara, det har hänt så mycket hela tiden. Men nu har vi bestämt oss för att åka ner till stranden. Barnen ska typ fånga lite fiskar med hoven. De ska öva på att cykla. Inte Ivy då utan de andra barnen. Och sen ska vi nog bara mysa runt lite på stranden och bryggan eftersom vädret är lite sådär. Det är lite molnigt men det är varmt. Så häng med. Ivy, är du redo för att gå mot vattnet? Ja. Isak och Ester, ni är redo att gå till vattnet? Men du släpper ut den snart, Ester. Släpp ut den, får vi se hur så lycklig den blir. Ester. Släpp ut den nu, Ester. Titta. Vad lycklig den blev. Aj, vi tittar fjärilarna. Vart ska du då? Var det en fjäril där borta? Jaha.
Oj, oj, oj. Är det maneter där? Oj, oj, oj. Du gör sönder dem, Ivy. En manet. En manet. Ja, en manet. Ska vi bada? Ska vi sätta på oss den då? Nu är vi hemma och nu är det dags för den här årliga traditionen. Vad sa du, Greta? Ivy ritar, ja. Nu är det dags för den här årliga traditionen att göra flaggan. Alltså flaggan som sitter där uppe brukar då mamma byta ut en flagga som då alla barnbarn gör. Så nu är det fullt upp med det. Ja, vad fint det blir. Ja, mamma ska rita snart. Mamma, du får också rita. Ja, så fint, så fint. Wow. Röd, blå, gul. Ja, röd, blå, gul. Vilken färg? Grön? Eller, ja, vill du bara, där då? Och så, nej, vänta, lägg bara så, Ivy. Lägg så. Vänta, så, bra. Och så trycker vi nu. Vänta. Ba! Så, titta! Ja, vi gör på dig med Isaac. Ska du blanda? Ba! Bra, och så trycker du. Bara mamma. Ba! Titta! Du har färg överallt du. Ja. Wow. Ska du trycka den där handen emot flaggan kanske? Ivy, det blir ett bad efter det här. Ja. Mamma, Gita. Ja. Så hörni, god morgon från en ny dag. Från flagga till det här. Jon är tillbaka, vilket känns så nice. Och jag vaknar precis, klockan är 9:10. Jon har tagit barnen, det är så skönt. Det är så skönt att han är tillbaka, för även om jag har fått jättemycket hjälp av mamma så är det fortfarande skönt att ha så här 2 vuxna som man vet liksom har lika mycket ansvar, så att man kan typ släppa lite. Det har varit jätteskönt. Jag såg en jävla frukost, vi åker faktiskt hem idag, vilket känns jättesorgligt typ, för det betyder på något sätt att sommaren är slut. Alltså även om vi ska ha ganska mycket mer semester, jag ska åka på dels en jobbresa, jag ska till Marbella med Janni, vi ska till Kramfors en vecka, så är det någonstans att så här, Öland för mig liksom kopplar ihop med semester och liksom in den här liksom off-perioden. Och nu är den slut och det känns skitjobbigt. Men det känns också jobbigt för det, jag vet att Ivy har haft det så jävla bra. Alltså det är som att hon är en annan unge här. Vi är ute hela tiden. Vi alltså, gör jättemycket. Alltså, vi hittar på saker hela tiden. Har man lite tråkigt, man bara, vi går till landet. Vi går till hästarna. Alltså, det finns saker att göra hela tiden för henne som är jävligt så här, ja men bra liksom. Så det känns typ sorgligt att ta henne härifrån, ärligt talat. Men som sagt, nu ska vi hem 2 dagar och sen åker vi vidare till Kramfors. Så det blir också mysigt. Men sen är vi tillbaka till work. Och som sagt, jag ska ha med semester, så egentligen är det inte så att jag bara ska ha med jobb och sen är det inte mer, utan jag ska faktiskt ha med semester. Men på något sätt är det som att så här, nu är den riktiga semestern slut, för de här ihopsättande veckorna är över liksom. Nu är det så här, några dagar där. Men annars, ja, ni fattar. Men ja, en annan grej. Jag håller på och försöker sluta amma.
Vi kämpar och han äter faktiskt mer nu. Nu äter han lite klämmiskrätar och sånt här. Och jag försöker dra ner med amningen på dagen liksom, så att han äter liksom, mat. Men han säger, vi får inte i honom så mycket mat utan det är klämmiskrät, det är lite mos på det. Det är inte så, han vill ju inte ha så mycket annat. Men natten, alltså jag vet inte hur det ska sluta. Alltså han vill ju sluta hela tiden. Alltså bara i natt jag säger mat. 4 gånger. 4-5 gånger. Jag vet inte hur vi ska få honom att inte vill amma liksom. Jag vet inte. Och bröstet gör ju så ont så att jag förstår ju att jag kan inte bara sluta liksom så. Men jag sa ju i den här bloggen tror jag, när vi började att jag skulle ta Way Out West en dag. Det får jag ju glömma. Jag kommer inte komma dit. Så det får vi bara lägga ner, vilket känns skittråkigt för jag ser fram emot det. Så här 24 timmar fest. Jag var avstaggad på det, men det kommer inte hända. Så att nu är målet att jag måste bli fri från amningen senast 17 augusti. För det är då jag drar med Janne till Marbella. Så det är liksom målet. Och idag är det den 1 augusti. Så ja, jag kämpar på. Och jag tänker att det är lättast att sluta på dagen. Och sen på natten får man väl liksom trappa ner liksom så. Men på dagen finns det ju ändå komplement, alltså ge mat. Men på natten är det ju svårare. Ja, vi behöver helt enkelt se. Nu går vi ner till de andra och dricker lite kaffe och äter. Oj älskling, har du gjort pannkaka idag igen? Lyx. Hej. Ja, du läser Pippi, vad kul älskling. Ja, katten sitter i stolen där. Och den här veckan hon ska flytta in alldeles ensam. Utan någon. Till blött hår, nyduschad, tillbaka i Stockholm. Alltså dagen gick i ett, vi åkte ner och tog ett dopp, köpte lite pizza och sen bara njöt jag sista timmarna på Öland innan det faktiskt var dags för oss att bege oss hemåt mot Stockholm. Och nu är vi här, vi alla är helt slut, barnen sover, vi har beställt hem lite mat, vi ska bara äta och sen lägga oss och kolla på en film. Så att den här vloggen blev typ den mest röriga ever. Men så blir det ibland och det var mycket nu. Och när jag var ensam med barnen, sen kom jag tillbaka så jag ville upp och liksom umgås lite med honom, inte från kameran. Och så blir det ibland helt enkelt. Så jag lovar en bättre vlogg nästa vecka. Men med det sagt så säger jag faktiskt tack och hej. Och vi hörs snart igen.